Om det någon gång man måste lyckas i köket så är det när man bjuder på dejt. I det här avsnittet ska jag laga en tvårättersmeny som verkligen imponerar. Och dessutom får det bara kosta 100 spänn. Vill ni se hur det här går? Ja, då får ni hänga med. Och det här ska vi matcha med ett vin från Portugal gjort på druvan Baga. Ett fylligare stil av vin, men fortfarande med en elegant fin syra. Ja, nu är det dags att laga den här tvårättersmenyn. Jag kommer använda gummihandskar för att vi ska göra en rödbets carpaccio till förrätt. Slipper jag röda fingrar. Och till huvudrätt så kommer det bli en pizza bianco med skogschampioner bland annat. Det här kommer bli riktigt bra. Härlig, härlig mat på dejten. Vi börjar med kokta rödbetor. De ska vi skiva då tunt. Här kan man ju ta mandolin om man vill också, men det går bra att skiva. Det där tror jag räcker för en portion. Sen har vi då pumpakärnor. Jag har lite parmesan, eller gran padano vart det faktiskt. Parmesan blev lite för dyrt. Och sen så kommer vi ha lite getost. Honung. Lite vinäger. Och sen salt och peppar då såklart. Så det här består ju då förrätten av. Så jag tänkte att jag börjar göra ordning den här förrätten. Så, då lägger vi ut de här carpaccion. Lite tunt och fin, eller en snygg ring sådär. Det blir ju en ganska vacker rött faktiskt. Det blir lite som en blomma. Så, lägger vi undan dem där. Då har vi liksom botten på carpaccion klar. Det vi gör nu, det är att vi lägger på lite pumpakärnor. De här är rostade. Och när ni rostar de här pumpakärnorna så gör det på lite lägre temperatur så att de får rosta sakta. Sen har vi då getosten. Och då gör vi helt enkelt så att vi bara liksom smular små bitar över sig. Sen kan jag tycka att det är vackert att bara få någonting grönt. Så att vi använder oss av lite rucola här. Det är otroligt viktigt att man lägger upp det fint. Man äter ju väldigt mycket med ögat också. Sen har vi honung. Och det här får man vara lite försiktig med. Så att det inte blir för mycket. För sötman från honungen kan verkligen ställa till det med vinet. Och i och med att jag har nu någonting sött på tallriken. Så kommer jag gå på med lite vinäger. Och det här är en lagrad, ungefär som med balsamvinäger. Det här är dock en skärvinäger. Men det går bra vilket som. För att förstärka lite grann den här liksom ostkänslan så tar vi bara på ett par tag på parmesanen. Det blir så här vackert snöigt också. Och sen såklart svartpeppar. Och så kör vi lite olivolja. Så där. Det här är min förrätt. Rödbets carpaccio med chèvre. Lite honung, en god vinäger och olivolja. Och lite parmesan på toppen. Det här kommer tror jag bli en bra start på våran dejt. Nästa rätt, den ska vi laga till i ugnen. Det kommer bli alltså en pizza bianco. Så att den här kan jag ställa undan nu. Så ska vi förbereda för varmrätten. Så, då ska vi laga till varmrätten. Pizza bianco med skogschampioner, lagrad svensk prästost. Jag använder lite också av pumpakärnorna även här. Också lite sallad. Och sen hade jag lite överblivet, bara sen stekt korv här. Alltså. Den kan man vara utan om man vill. Gör den här helt vegetariskt. Funkar ju liksom alla lägen. Såklart färskost då i botten. Pizzadegen här kan man ju alltingen köpa en, eller så gör man en egen. Vill ni ha ett bra recept, då finner ni det i beskrivningen. Då har jag både en som går ganska snabbt att göra och en som är riktigt, riktigt bra om man har lite längre tid på sig. Jag har lagt den i ganska mycket mjöl här. Så snåla inte när ni bakar pizza. Utan använd ganska rikligt med mjöl. Och lägger vi den på mjölhögen här. Och så börjar vi att trycka i mitten. Och så trycker vi utåt. Absolut aldrig kavla en pizzadeg. Det ska ju liksom bli en så här fin luftficka längst ut. Så, det är pizzadegen. Den ligger där. Vi ska lägga på våran fyllning då. Och då ska vi skiva upp först lite svamp. Skogschampion har jag tagit. Det man kan tänka på när man gör pizza. Det är att man inte har för mycket blöta tillbehör på. För att då får vi aldrig den här liksom crunchet i botten. Vi vill ju liksom att botten inte ska bli soggig. Annars är det ju egentligen bara, man kan ju ta vad man tycker är gott. Men nu hade vi en budget att förhålla oss till. Så att då har jag tagit ändå goda men ändå liksom ganska bra prissatta råvaror. Jag tycker det är schysst att lägga lite sån färskost i botten. Och det här kan ni ta vilken ni vill. Philadelphia eller det finns en rad massa olika märken. Jag skulle säga så här, köp den som är på extra pris. Det vi också gör det är att vi lägger lite pyttelite av osten i botten. Ska vi lägga lite mer sen så småningom. Jag glömde ju också bort att vi har ett päron vi ska lägga på.
Och päronet, det kommer jag strimla lite lätt. Och det är gott att få den här lilla, lilla sötman från päronet. Nu ser ni ju att degen har dragit ihop sig lite grann. Det gör ingenting, vi kommer sträcka ut degen sen när den väl ligger på pizzaspaden. Här kan man ju ta som sagt lite bacon eller vad man nu har att tillgå. Det här är lite bara liksom korv som jag hade kvar i kylen. För det blir gott att få den här lilla sältan från korven. Pumpakärnorna och salladen, det kommer vi lägga på när den är färdiggräddad. Det som är viktigt när man gräddar en pizza, det är att man får på lite olivolja. För olivoljan, det hjälper till liksom att sprida lite värme över pizzan. Och då kan det ju vara bra att man har en sån här pizzaspade. Jag gör så här. Alltså, som ni ser. Och då kan vi göra så att vi sträcker ut den här degen lite grann. Så att vi får den formen vi vill ha. Och sen har jag satt ugnen på ungefär 230-240 grader. Och så lägger jag alltid en liten form med vatten i botten på ugnen. För då får man upp lite fuktighet och vi får liksom en mer kraftfull värme. Har man en pizzasten så är det toppen. För det blir lite bättre botten. Den blir lite bättre gräddad helt enkelt. Så att nu skickar vi in den här i ugnen. Ja, och medan pizzan går i ugnen så tänkte jag berätta lite grann med vinet hur jag tänkt på den här menyn. Vi har ju förrätten med rödbets carpaccio och sen har vi den här pizzan. Ett smart sätt om man nu bara tänker servera en typ av vin, och i det här fallet så kommer vi servera det här portugisiska vinet. Det är ju att servera det relativt svalt till rödbets carpaccio. Då får vi liksom mer en röd, nästan vitt vinsupplevelse. Vinet kommer bli lite slankare i stilen och upplevas betydligt mer elegantare. Och kommer ju matcha såklart hur gott som helst med den här carpaccion. Sen i takt med att vi börjar närma oss varmrätten, då kommer ju temperaturen successivt att öka. Och på så sätt så kommer vi uppleva vinet något kraftigare när vi väl har pizzan framför oss. Så det här kan man leka då med samma vin fast till två olika rätter. Så där, nu har pizzan gräddats klart. Fått fin färg, så det är dags att ta ut den. Så, nu ska vi göra det här sista piffet som gör att den här blir liksom snygg och vacker också. Och då tycker jag vi lägger på lite fina blad sådär. Och sen så kommer jag använda lite grann av de här pumpakärnorna också. Så, och sen ska vi på med lite olivolja till. Och ett par varv på parmesanen. Sådär, en pizza bianco i all sin enkelhet. Men hur god som helst. Och vinet, det är från Portugal. Nu tänkte jag berätta lite mer om det. Portugal är faktiskt det 11:e största vinlandet i världen. Och man säger att vägen till ett portugisiskt hjärta, oavsett man eller kvinna, når man genom att bjuda på ett bra glas vin. Kanske det här vinet. Casamor, som är gammelportugisiska och betyder stort hus, kommer öppna dörren till de flesta hjärtarna, tror jag. Så där, då är pizzan färdiggräddad och det är dags för provsmakning. Och vi börjar med carpaccio här. Sötman från rödbetorna, jag hade ju lite honung på, gör att jag behöver ta ytterligare lite grann av faktiskt flingsalt. Nu är det perfekt. Nu har jag det här vinet ganska svalt. Vi talar alltså någonstans 12-14 grader. Och då får vi nästan lite mer så här elegantare, mycket slankare känsla på det. Och perfekt med den här lilla extra saltningen till förrätten. Ja, nu satt det perfekt med rödbets carpaccio. Och vinet, det har jag serverat ungefär i 12 grader. När det är lite svalare, då upplever vi vinet som lite slankare och elegantare i stilen. När vi kommer till pizzan sen, när det börjar bli dags att äta den, det kommer inte jag ens prova, för att det är bara vinvänner på den här pizzan. Det är ingenting som faktiskt kan gå fel. Och då har ju vinet hunnit komma upp lite grann i temperatur, vilket gör att vinet upplevs som lite fylligare. Prova gärna det här, det är en riktig höjda meny. Och tänk er, två rätter för två personer för bara 100 spänn. Det tycker jag vi skålar på. Skål!